Hej. Säg hej mormor. Noah, säg hej mormor. Hej mormor. Lukas, säg hej mormor. Hej. Säg hej mormor. Hej mormor. Yay. Det här är våran lilla pool. Där är hundarna. Laban. Hej Laban. Bajsa. Kom Kajsa. Hej Bajsa. Hej Laban. Här är han som tappar ett öga. Lille Laban. Hej ni. Badar ni så mysigt? Ja, mamma. Där är hästarenan. Jag har vattensprinklern på. En till hund. Ja, vad är det? Hej Rune! Hej. Titta vad fin bakgård vi har här. Och där bor hästarna. Här bor vi. Där är min skjul och sen här min sadelkammare och hölada där bakom. Titta vad fint det är här. Fint va? Säg hej då mormor! Hej mamma. Ni får säga kom snart och hälsa på mormor. Kom snart och hälsa på mamma. Mormor. Säg det igen. Mamma. Här är ingen. Kom snart och hälsa på mormor. Ja. Rune? Rune? Hej Rune! Säg hej mormor! Hej mormor. That's for what, mama? Ja. Can you give Nice. me? Hej då!